Raoul får ett mystiskt paket av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och dela videon med familj och vänner. Vi är så glada och tacksamma för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är eftermiddag i en stor stad. Husen är höga och står tätt. Det är vinter och det ligger lite snö på taken och på marken. Solen lyser svagt och himlen är ljusblå. Tätt, när något är nära varandra. Lyser, när något ger ljus. Svagt, när något är lite, inte starkt. Det är måndag den 13 januari. Klockan är 3:15. Raoul är på väg till sin lägenhet. Han har kort, mörkbrunt hår och kort skäggstubb. Han har på sig en varm, mörkröd vinterjacka. Skäggstubb. Skägget börjar precis växa ut och är väldigt kort. Raoul hittar ett brunt paket utanför sin dörr. Han tittar efter ett namn, men han kan varken se ett namn eller en adress. Han vet inte vad han ska göra. Adress. Information om var någon eller något finns. Till exempel en person eller ett företag. Raoul går till sin granne Maria och knackar på. Oj, hej Maria. Är det här ditt paket? Nej, det är inte mitt. Vad står det på paketet? Ingenting. Jag ser ingen adresslapp. Jag tror att Elsa väntar på ett paket. Elsa? Vilken våning bor hon på? Hon bor på 9:e våningen. Tack så mycket. Jag tar hissen. Adresslapp. En lapp med namn och adress. Det sitter en lapp på hissen där det står att den är ur funktion. Ur funktion betyder att något inte fungerar just nu, alltså inte går att använda för tillfället. Det är trasigt. Raoul suckar. Han måste ta trapporna upp till 9:e våningen. Suckar. Att andas ut ljudligt för att visa att man är trött, irriterad eller inte tycker om något. 9:e våningen. Våning 9. En bit upp alltså. Raoul knackar på en dörr. En gammal man öppnar. Oj, hej, ursäkta, vet du var Elsa bor? Mannen tittar på paketet. Han hör dåligt. Vad sa du? Paket? Nej,
Jag ska inte ha något paket. Mannen stänger dörren innan Raoul hinner fråga något mer. Hör dåligt. Har svårt att höra. Innan. Före. Raoul knackar på nästa dörr. En kvinna ropar inifrån lägenheten. Jag talar i telefon, kom in. Tack. Hej, jag heter Raoul. Heter du Elsa? Ja, det gör jag. Jag tror att det här är ditt paket. Åh, tack så mycket, ropar hon glatt. Hon vrider och vänder på det. Nej, det är inte mitt, suckar hon besviket. Besviket. Man är ledsen för att något inte blev som man hade hoppats. När Raoul kommer hem öppnar han paketet och hittar ett par glasögon. De är hans. Han har glömt bort att han har beställt glasögon och eftersom han inte ser så bra har han inte sett adresslappen med hans namn på. Men nu när han har glasögonen på sig så ser han att det faktiskt sitter en liten adresslapp på undersidan av paketet. Han har burit omkring på det utan att se lappen. Undersidan. Den del av något som är på utsidan av botten. Solen går sakta ner över den stora staden. Långt bort syns skyskrapor som silhuetter i det svaga ljuset. Allt är tyst, förutom det svaga ljudet av vinden. Silhuetter. Former som syns mot en ljus bakgrund. Skyskrapor. Väldigt stora och höga byggnader. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen.